Helvete! Helvete, vad fan är det som här nu då? Ja. Ja, god dag. Det är så här att du har inte betalat räkningen på 20 år. Ja. Ja, det kan ni fan glömma. Åh, jävel! Släpp vapnet! Jävla dumbom! Jag är ingen dumbom! Kom nu. Nu ska pappa visa dig vad jag har fångat. Kom. Kom här, sen. Kom här, Birakan. Kom. Kom här. Det var den fulaste människan jag någonsin har skjutit. Kom nu, Cesar. Vi måste ut och jaga. Så. Finns det några älgjävlar? En älg? Sicket jävla skott. Det var ingen älg. Det var en hund. Vad fan gör du, den jävla horunge? Har du skjutit med hund? För helvete. Alltså sorry, jag trodde det var en älg. Det här ska du få betala. Jag trodde det var en älg. Kom nu, Cesar.